Den här videon är sponsrad av NordVPN, men mer om det senare, för nu ska vi gå upp på en riktigt fantastisk mögfilm. En svensk version av Rocky som heter An Old Man's Revenge. Old Man's Revenge. Vänta, att det där är The Old Man då. Tror det var han från den bästa sitcomen någonsin, du vet. Som i den inte... Ah, vänta. Vad heter han? Ted Bundy? Eller Al Bundy? Al Bundy. Ted Bundy är han den mördaren. Det är han då. Det är Ted Bundy där. Och sen andra Al Bundy. Ja, jo. Tarnåstad Films med bidrag från kommunen. Antagligen. Filmen har riktigt feta överblicksbilder på vår kommun, så kan du väl få några hundra av filmer här för jävla filmen. Eller regissören kanske bara, åh, min film är så jävla bra. Bara kolla på sina egna filmer och bara, fan. Oj! Qué diablo que vas? Du tar och kommer på. Diabla på cykel, kolla det massa glabb på mig. Pipan! Pipan, alltså. Är det typ Mario Party, den satt och spelar själv? Ja. Jag har legat i komma 3 månader. Det finns en kille som har orsakat det här. Får jag inte sagt något alls, ju. Tre månader? Det känns som att borta 5 minuter. Jag har inte ens ägnat en enda tanke, alltså. Nej. Acting. Du är alltid dålig förlorare. Vadå förlorare? Jag dricker det. Vad dricker du? Men jag dricker öl. Du dricker vatten. Vem är det som är förlorare i den här stan? Vatten. Bästa skiten. Vatten är bästa skiten, mannen. Vad håller du på med? Den här greenscreenen var dock inte helt hundra, alltså. Men du vet, det handlar inte om handskarna eller någonting. Det handlar om att du är den person som du var förrund. Du var jättebra. Så det här är bättre än Rocky, alltså. Det handlar inte om handskarna. Det är den personen du var förut. Inspiration. Säg det här inspirerande talet. Får se att den inleder sig. Titta. Tänk på Paolo. Tänk. Tänk på den här Paolo Roberto planschen för 298 kronor. Ja, det är priset. Nej. Det var väl, de ska se det på VSAT, var man tvungen att betala den. Nej, okej. Så får du en Paolo Roberto plan på köpet. Att de inte har sådana erbjudanden nu, de ringer och skammar en liksom. Det är inte så ofta VSAT ringer nu för typ. Nej. Lite besviken på det. Ja, det är de med Vodafone, de ringer aldrig längre alltså. Nej, vad fan alltså. Ja, ska de stänga puben nu? Ja, men de hade ändå bara 2 kunder. Så att... Ja, det är ju corona nu, va? Det är inte så många som kommer. Do your best. Never smile. Nej, never give up. Never smile. Never smile. Men jag tänker alltid med personer som har sådana på väggarna. Glömmer ni bort att man ska göra de grejerna om ni inte har det på väggen eller vad? Det är som bara jag tittar på morgonen liksom när man går upp. Åh, det är så man är en människa. Ja, okej. Åh, man ska le och... Så man beter sig, ja. Never give up, ja just det. Ja. Glöm inte andas och... Never stop breathing. Han är din konkurrent, inte ovän. Vad fan är problemet med de här jävla dialogerna? Hoko, du har mördat någon. Du har väldigt fin skägg, jag vet. Men du har fortfarande mördat någon. Yes. Alltså, vad är det? Det är det, hans repliker ska ju vara konstiga. Men jag känner även att hans repliker också är jättekonstiga. Ja. Vad gör du? Kolla drömskt bort liksom. Alltså, vad är det där då? I've been my own worst enemy. Alltså den här filmen är skitbra. Ja, den är fantastisk. Jag tror det också, ja. Okej, nu har vi haft det roligt nog. Nu är det dags för lite spons. För den här videon är sponsrad av NordVPN. Om du går in på nordvpn.com/Montefianton och använder kupongkoden Montefianton så kan du få deras cybersäkerhetspaket plus 4 månader gratis för bara cirka 60 spänn i månaden om du skaffar en 2-årsprenumeration. Självklart kan du också få pengarna tillbaka i upp till 30 dagar om du inte är nöjd. Då får du alltså NordVPN, NordLocker, NordPass och en Piggelin. Ja, det är 100% confirmed att NordVPN kommer börja skicka ut Piggelins till alla som prenumererar. Den kommer vara smält och äcklig när den kommer fram, men ändå, det är tanken som räknas.
Man får ingen på Grillinfossen, det stämmer inte. Om du vill kan du också testa deras nya tjänst Meshnet helt gratis. Med Meshnet kan du skapa egna privata nätverk med datorer från hela världen. Du kan till exempel göra så att du får åtkomst till din jobbdator hemifrån eller skapa ett virtuellt LAN, vilket gör det smidigare att spela spel som Minecraft, Stardew Valley och Roblox på privata servrar. Och spelar du inte Roblox, för vem fan gör det, så kan du använda Meshnet för att få över filer mellan olika datorer. Som de där familjefotorna som du lovar gammal moster Lilian att få över. Och nu har du glömt det och så ligger hon där på sin dödsbädd och bara snälla få över filerna. Och du bara vi får se om jag pallar sen. Ta tag i det med hjälp av Meshnet. Låter det intressant? Så kan du hitta mer info på meshnet.nordvpn.com. Och som sagt så är det helt gratis att testa. Och nu tillbaka till videon. Box. Box. Vadå, så här, han sätter igång andra sporter så här. Mm. Borde bara säga sporten. Är det hela namnet eller? Nej. Fot. Ha tillförsikt. Ha tillförsikt nu. Jag är inte ens helt på vad tillförsikt betyder. Nej, men det är väl typ tro. Kolla upp det där jävla ordet alltså. Till säkert hopp för det, ja. Ja, men kul att läsa ett nytt ord. Det betyder väl typ tro på dig själv. Det kanske till och med var så. Believe in yourself. Google Translate. Ha tillförsikt. Nej, men det måste det sådana tror. Det är kanske därför hans snubben pratar så konstigt. För att de har översatt alla hans repliker i Google Translate. Kanske. Du ska paddla lite. Ja, men jag fick den här grymma bilden på en anka. Vi måste med den någonstans i filmen. Ja, jo. Jag hade kunnat klippa bort hela den här scenen egentligen. Men ja. Den bilden på ankan. För bra alltså. Där är han ju. Jävla gubbe häck. Hur fan? Jävla gubbe skägg. Fan. Svarar han inte? Det gjorde han väl. Där, ja. Shit, så råkar han cykla precis där. Vänta dig. Han är där. Han är en stor häck. Akta dig. Han har ett stort skägg. Det är fan det farligaste. Nu har inte sina tuffingboxinghandskar. Hur ska jag göra detta nu? Ja, det är det man får reda på var att han behövde aldrig dem. Han hade kraften inom sig. Precis. Du behöver inte dina tuffinghandskar. Du är en tuffing i hjärtan. Ja, oh shit. Hans långa skägg kommer inte vara en match för dig. Jag gillar ändå att de använder det i... Som en prop. Precis. Ja, men jag tycker de borde ha slutat efter Rocky 4 ändå. Ja. Ja, Rocky 5 har gått lite för långt nu alltså. Ja. Loco, han är din konkurrent. Inte ovän. Jo, det är det han minns liksom. Inte ovän. Jag förlåter dig. Ja, det ja, det är så fint. Ja, det är så starkt fint. Alltså. Ja, är bokstavligt talat starkt. Varje karaktär är en jävla king. Ja, alltså. Det finns ingen i den här som inte är king. Nej. Alltså. Jag gillar varenda en. Va? Fade ut på det. Titta, nej men ja. Han blev så bra vänner efter att han slog honom in i koma. 3 månader. Kommer så text. 5 minuter efter det stod de med hjälp varandra. Ja. Nej men den var fan riktigt jävligt underhållande. Ja. Ja. En uppföljare på en old man's comeback. Hä? Det finns en tidigare film också. Så här är då det är prick på den här då va? Ja. Han ser ut typ som om Phil Collins hade varit riktigt biff. Ja, ju faktiskt. Får lite Phil Collins vibbar ändå. Jag gillar ändå att de gjorde den här filmen. Fick inte ens 500 visningar. Mm. Några år senare gör de en mycket längre, mycket fetare uppföljare. Ja, ja, ja. Någonting säger man då att det kommer liksom bygga upp nu bara nu ska jag göra comeback. Sen kommer Rocco bara slå ner honom. Yep. Och sen så gör de en halvtimmes film baserat på bara det. Yes, yes, yes! Macho, macho, yes! Macho, macho, yes! Har vi vrålåket där? Fan, det är Phil Collins! Rätta ut örsnippen här liksom. Det är många så här snackar. Man ska inte skippa leg day va? Ja, ja. Inte skippa örsnippdagen va? Nej, nu är inte Rocco nöjd alltså. Kommer du ihåg mig? Du slutar. Det var ju bäddat för uppföljare där. Ja. Oj, oj, oj. Nej, men det är grymt, det är grymt. Ja. Uppföljaren var bättre nu alltså. Får man säga. Ja, det var det möget. Glöm inte att det är skottår nästa år, så ses vi i nästa video. Glöm inte tryck på skottårsknappen så blir det nästa år.